Katarina Sandström är en svensk journalist och nyhetsankare. Hon föddes i Etiopien men växte upp i Tavelsjö, Västerbotten, och idag har hon hunnit bli 48 år gammal. TV-profilen har gjort succé som nyhetsankare för Sveriges Television och Rapport, där vi ofta ser henne läsa upp nyheterna. Hon har varit en del av kanalen sedan tidigt 2000-tal och prisats för sina fina insatser. Detta har även gjort Katarina Sandström till ett välkänt ansikte i de svenska hushållen, och många är säkert nyfikna på vem hon är bakom kameran. Men redan tidigt i karriären tog Katarina beslutet att hålla hårt i privatlivet och inte dela med sig allt för mycket. Katarina har till skillnad från många andra TV-profiler exempelvis valt bort att dela med sig av bilder och videos på sociala medier och ger inte heller personliga intervjuer. Men för den som är nyfiken på Katarina så finns det en sak som varit otroligt viktig för henne genom livet, och det är hennes kristna tro. Min trygghet kommer från min tro och all kärlek jag har fått under min uppväxt. Jag får mycket värme från människorna omkring mig, berättade hon i samma intervju. Att gå i kyrkan och be har helt enkelt alltid varit viktigt för SVT-profilen, och i en intervju med Aftonbladet förklarade hon att det är grundläggande för henne. Ska man förstå mig måste man veta att min tro är en viktig del av mig. Jag är uppvuxen med aftonbön och tron påverkar mig på många sätt, den gör mig trygg som person. Jag går i kyrkan så ofta jag kan, men det har blivit i olika församlingar sedan jag flyttade till Stockholm. Faktum är att hon ville bli präst när hon var liten. Men också jurist. När jag var riktigt liten ja. Men sedan var det juridik jag var inne på. Vi pratade alltid samhällsfrågor hemma. Rätt och fel, moral, jag har alltid haft ett intresse för det. Jag gjorde praktik på hovrätten i gymnasiet. Jag hade lika gärna kunnat bli jurist, har hon sagt till Aftonbladet. Thank you.